Vad jag har insett är att det är mycket värre. Och här satt jag och trodde att våra politiker helt och hållet har tappat förståndet och röstar för extrem övervakning och att de har någon stor plan med det här. Vad jag har insett är att det är mycket värre. De har ingen aning om vad det är de röstar på. De förstår inte detta. IT-experter, datasäkerhetsexperter, experter på mänskliga rättigheter, experter överallt som förstår vad Chat Control 2 betyder, varnar och åter varnar för vad Chat Control 2 innebär. Sen har vi politiker som röstar ja. Och så visar det sig att de har ingen jävla aning om vad de röstar på. De förstår inte vad det här innebär. Låt oss ta det hela från början. Jag har pratat om Chat Control 2 så många gånger på den här kanalen. Och om du tror att jag är besatt av Chat Control 2 så vill jag bara säga att det är fullkomligt korrekt. Och du borde också vara fullkomligt besatt av vad det är som håller på att hända. Men jag ska göra någonting som borde ha gjorts för länge sedan för politikerna som röstar för detta. Förklara ordentligt. Men innan vi dyker in i denna skitspännande uppdatering om Chat Control 2 så vill jag presentera en ny sponsor. Yay! Vill du ha renare vatten i köket utan att det ser klumpigt ut? Upptäck Ecofilter Swedens Pro Kitchen-system, den smarta lösningen som sitter gömd under diskbänken. Med Pro Kitchen får du en större filtervolym som renar vattnet bättre och allt är gömt så att ditt kök håller sig snyggt och stilrent. Det unika tvåstegssystemet använder 2 olika filter för att ta bort massor av olika kemikalier, vilket gör att vattnet blir extra rent. Och vet du vad? Carbon Fiber Block-teknologin filtrerar 7 gånger bättre än vanliga kolfilter. Hemligheten ligger i Aqualen, ett superbra filtreringsmaterial som ser till att du alltid får kristallklart vatten. Få rent och friskt vatten direkt från kranen. Perfekt för att både dricka och laga mat. När det är dags att byta filter så är det enkelt. Du kan köpa ersättningsfilter separat. Ge din familj det bästa med Ecofilter Swedens Pro Kitchen-system. Kolla in ecofilterofsweden.se och märk skillnaden själv idag. Det bästa är att jag har en skitbra rabattkod AIDA250 som gäller en månad från och med idag. Jag skulle vilja förklara det här för politikerna och de som faktiskt har mandat att rösta för de här sakerna, men jag har inte tillräckligt många kritor och tid och tålamod för att göra det. Så jag ska försöka göra mitt bästa här med det som jag har just nu. Så allt eftersom jag följer Chat Control 2, hur allting går med röstningarna och hur vi närmar oss den här hemska övervakningen, det här är alltså verkligen vidrigt, så märker jag att de fattar verkligen inte vad det här betyder. Och det är där problemet är. De röstar för någonting som de inte förstår vad det betyder. Under förevändningen att det ska skydda barn. Och man kan gömma och dölja allting bakom skydda barn. För att det är så man fångar människor som inte tänker själva. För vem vill inte skydda barn? Alla säger att de vill skydda barn. Och därför är det så lätt att manipulera människor med detta. Men oavsett om politikerna bara inte bryr sig eller om de inte förstår vad som pågår så är det här katastrofalt för allas privatliv och rättigheter. Kort sagt, Chat Control 2 är ett förslag från EU-kommissionen som handlar om att övervaka all form av elektronisk kommunikation. Alltså, sms, e-post, privat chatt, alltihop. Allt som du skickar till din mamma, allt som skickas mellan dig och din chef, allt som skickas till alla överallt. Om man inte förstår vad det här betyder så kan man tänka sig att jaha, men det är jättebra för att då plockar det upp saker som verkar olagligt. Nej. Det är här vi har ett stort missförstånd. Det handlar inte om att plocka upp någonting som verkar extremt, ovanligt eller olagligt, utan det här handlar om att allt skannas. Och då handlar det om någonting som heter client-side scanning.
Här tror jag att de som inte är tekniskt insatta inte förstår vad det här betyder. Och jag vet inte vilka typer av texter eller information som politikerna får om detta, men om det står tekniska termer på det här sättet, ja, då är de lost. Client-side scanning är alltså spionprogram. Spionprogram som installeras på alla former av enheter, telefoner, datorer, alltihop. Dessa program installeras alltså på varenda dator, varenda telefon, varenda alltihop som kan skicka någon form av digital information. Det här kommer inte vara valbart. Om det här går igenom så är det inte så att du kan klicka bort att installera den här programvaran. No. Du kommer förmodligen inte ens kunna använda internet överhuvudtaget innan du installerar programvaran, och informationen granskas innan den ens har krypterats. Och om vi tillåter bakdörrar i krypterade system, bara tänk dig hur det här ser ut framöver. Myndigheter har tillgång till all information, all privat information, men inte bara myndigheter. Kriminella, de har faktiskt oftast och mest tillgång till saker. All form av politiskt känslig information, allting som kan missbrukas på något sätt, din information. Så man borde lyssna på vilka människor som varnar för det här. Det är alltså IT-experter, experter på datahantering, experter på mänskliga rättigheter, det är experter som förstår vad det här betyder och vilka konsekvenser som det har. Hundratals forskare och jurister runt om i hela Europa har varnat för detta. Och vilka är det som fortfarande röstar ja? Våra politiker, som inte förstår ett skit av det här. De har förmodligen inte fått det här förklarat för sig. På något sätt kanske de tror att de är fria från detta. Men det är de inte. Varenda politiker som röstar för det här, varenda människa som sitter där och tror att tror att det här inte påverkar dem på något sätt. Det är fel. De kommer inte vara ett undantag. Det är därför jag tror att de inte förstår ett skit av vad som pågår. Och enligt mig är det på något sätt värre än att de förstår och ändå röstar igenom det, därför att dumhet är alltså det farligaste som finns i hela världen. Det är alltså på den nivån att Europaparlamentet och Europakommissionens egen rättstjänst har varnat för det här och säger att det inte alls går ihop med mänskliga rättigheter. Alltså det dödar fullkomligt yttrandefriheten, privatliv, vi behöver inte ens snacka om det. Våra politiker har en helt annan åsikt, en fullkomligt oinformerad åsikt. Justitieminister Gunnar Strömmer, moderat, har till exempel avfärdat expertens varningar och han säger att han inte håller med. Vad håller du inte med om? Det finns ingenting att hålla med om. Det är fakta. Faktan är att rent tekniskt så är det så här client-side scanning fungerar. Det är också fakta att det går emot mänskliga rättigheter. Det är också fakta vilken information och på vilket sätt informationen tas från människors privata enheter. Det finns ingenting att hålla med om. Det är fakta. När folk säger min sanning eller håller inte med, allting är inte en åsikt. Det är fakta. Det är två olika saker och fakta bryr sig inte om din åsikt. Vi har en till. Den är faktiskt ännu värre. Mattias Vepsä, socialdemokrat, erkänner till och med att han inte är så insatt. Han är inte så insatt. Han röstade ändå för förslaget. Han menar också så här: att främmande makter ändå redan övervakar våra meddelanden, så varför bry sig? Ja, varför bry sig om integritet överhuvudtaget? Man kan lika gärna bara ge upp allting till övervakningsstat. Så du ser, om du undrar varför det går som det går med Chat Control 2, så är det för att 1. De har en egen åsikt. 2. Inte är så insatta. Det mest skamlösa i hela den här grejen ändå. Okej, är du med? Lyssna. Det är Moderaternas och Liberalernas fullkomliga vändning i den här frågan. Alltså snacka om, om det är någon som på något sätt har haft någon form av förtroende för någon politiker någonstans, så är det här det bästa exemplet på varför man inte ska ha det.
Under EU-valet så kampanjade de för att säga nej till Chat Control 2. De sa att de skulle säga nej till Chat Control 2. Det finns till och med ett stämmobeslut på att de är emot förslaget, men nu så röstar de plötsligt för exakt samma sak som de sa att de skulle säga nej till. De lovar en sak och när alla har slappnat av och tittat åt ett annat håll så gör de någonting helt annat. Så är vi helt körda? Vad är status? Så här är det. Det finns faktiskt en liten ljusglimt. Det är att Europaparlamentet kan faktiskt fortfarande stoppa Chat Control 2. Den 5 november kommer LIBE-utskottet i Europaparlamentet att hålla en utfrågning med Magnus Brunner, Österrikes nya kommissionär för inrikesfrågor. Och han kommer att bli ansvarig för att driva igenom Chat Control 2 ifall det nu röstas igenom. Så det här är Europaparlamentets chans att sätta hårt mot hårt och kräva Chat Control 2 dras tillbaka eller helt och hållet görs om innan de godkänner den här nya kommissionen. Det här förslaget är redan en äcklig skamfläck för EU, så det finns bara en väg att gå och det är att stoppa hela skiten och säga nej här. Så mer specifikt vad Europaparlamentet måste kräva, det är noll och ingen skanning av krypterade meddelanden. Endast misstänkta brottslingar ska kunna övervakas, inte alla användare. Att en domstol måste utfärda övervakningsorder och inte en statlig myndighet. Ingen AI-skanning av meddelanden överhuvudtaget. Ingen åldersverifiering av för meddelandeappar. Och anonymitet måste vara möjlig i meddelandeappar. Om Europaparlamentet vägrar att godkänna Magnus Brunner och den här nya kommissionen utan att de här kraven möts, så kan vi tvinga bort Chat Control 2 fullkomligt. Då har vi räddat en stund till av demokrati och frihet. Det är däremot ett enormt kliv mot en övervakningsstat, en fullkomlig övervakningsstat. Och det spelar ingen roll om den här Brunner eller Strömmer eller Vespe eller någon politiker inte förstår riskerna eller inte håller med. Det har ingen betydelse. Vi måste förstå riskerna. Vi måste förstå vad det här innebär. Och vi måste sätta emot. Och vi måste verkligen säga ifrån i allt detta och skapa ett jäkla oljud. För som du märker, de säger en sak, sen så gör de en helt annan när vi inte längre tittar, när vi slappnar av. Det sker, sånt här sker hela tiden. Lita inte på någon jävel alls. Experter som förstår teknik, som förstår kryptering, övervakning, mänskliga rättigheter, allt det här, de sätter emot. De säger ifrån och säger det här är livsfarligt. Det här är grejen också. Vi har redan sett metoder och verktyg för att skydda barn. Varför används inte de? Vi kanske ska börja med att jobba med det som vi har. Istället för att lägga all form av teknik och energi och data för att övervaka alla människor som inte har med någonting att göra. När vi vet vilka som är problemen och vi vet hur vi ska fånga dem, vi vet hur vi ska avslöja dem, så ska man istället skanna alla andra människor. Det här är helt sinnessjukt, så du förstår att det här har ingenting att göra med att skydda barn. Allt jag pratar om, allt som jag gör på min fritid, allt jag ägnar mig åt är för att skydda barn. Och jag tycker att det här är helt sinnesrubbat, för att det har ingenting att göra med att skydda barn. Så låt dig inte luras av detta. Bara häromdagen i nyheterna kunde vi läsa hur en polis hade använt övervakning över Malmö, var det torget eller någonting, för att han skulle träffa en minderårig. Han använde övervakning. Så om du tror att de som kommer sitta på andra sidan av Chat Control 2 och styra den här övervakningen är bra människor som vill skydda barn, då behöver du verkligen koppla in den ena hjärncellen med den andra. Det bästa stället att läsa om detta är 5juli.se och chatcontrol2.com eller se. Jag kommer skicka med länkar nedan där du kan läsa om det här. Det finns också en superbra lista som visar hur politiker och hur de olika partierna har röstat i frågan. Där uppdateras det hela tiden, så de kommer inte komma undan. Men jag behöver att du förstår vad det här innebär, och att även om du inte gillar teknik, du gillar inte det tekniska, det är skittråkigt, sätt dig in i vad det här innebär. För som du märker,
De säger en sak, sen så gör de en helt annan när du inte tittar. Så vi behöver ha koll på detta hela tiden. Så det var en kort uppdatering om Chat Control 2. Det närmar sig någon form av uppslutning för att det här har skickats fram och tillbaka hela tiden. De har velat förändra några saker i Chat Control 2-förslaget. Sen har vissa sagt nej, vissa har sagt ja. Massa sådana här saker. Så att vi behöver ha koll på detta. Så gilla videon, prenumerera och jag är snart tillbaka med nya saftiga nyheter och ämnen att prata om. Jag har en lång lista. Och glöm inte bort min rabattkod på Ecofilter Sweden AIDA 250 som gäller en månad från och med idag. Och jag kommer skriva alla detaljer nere i beskrivningen. Där ser du datum och rabattkod och länk till Ecofilter Sweden.